efter att Simon Hedlund gav Elfsborg en riktig smakstart genom att lyfta in 1-0 efter 8 minuter, satte sedan straffen efter att Fredrik Björk fått bollen på handen i 23 minuten. Dio Williams gav Häcken en smakstart på andra halvlek när han vinklade in 1-2 i 49 minuten, och bara 4 minuter senare så hade Häcken kvitterat efter en massiv press här inledningsvis av andra halvlek till 2-2. Mål som gav Häcken energi, men Elfsborg tog tag i spelet, fick en frispark strax utanför straffområdet och Simon Hedlund förvaltade han på ett strålande sätt. Satte in 3-2 när timman var spelad. Och kort därpå så fick ju Viktor Rotting en riktigt fin inspel efter en bra prestation av Viktor Claesson på högerkanten. Spelade in till Rotting som satte foten till och 2-4. Och sen så nu på stopptid, 92 minuten, inhoppande Arber Seneli 2-5. Yes, Viktor Rotting, stort grattis till den här titeln. Beskriv den här matchen och känslan. Ja, matchen var otroligt tuff. Börja fick ändå två ganska så tidiga mål. Tung plan. Gick inte att spela bollen i backen så mycket, utan det var bara kriga genom hela matchen. Och sen i andra halvlek, jag vet inte om vi kom in i någon trygghet där, utan de fick två snabba i andra halvlek då. Sen fick vi jobba upp oss igen och så fick vi två ganska snabba ännu en gång. Så sen var det bara att hålla i och kriga sista där för att hålla ledningen. Man kan säga att du gjorde ett viktigt mål där till 4-2. Ja, det var skönt. Nej, men det är Claesson som mål helt. Alltså, han gör det otroligt bra, så spelar han snett in bakåt här. Och det är bara att lägga in den i öppen kasse. Men det var skönt att få fyran så tidigt innan de fick känning och fick självförtroende och komma tillbaka till matchen. Så det var skönt. Ni vann serien och nu vinner ni också SM-guldet. Beskriv den här säsongen. Otroligt bra tycker jag. Jag tror vi bara förlorat två matcher över hela året. Nej, det har varit skitkul. Vi har haft bra lag och alla har varit bra träningar. Och liksom, alla utvecklas på alla plan. Så jag tycker att den här säsongen har varit givande för allihopa i truppen. Ni möter ju ändå ett Häcken som är ett namnkunnigt lag med många allsvenska spelare också. Och ni kommer ut, vad hade ni för inställning till matchen innan? Nej, men det, i U21-serien har nästan alltid varit namnkunniga lag, hyfsat i alla fall. Så att vi vet att så här är det, och vi hade också bra lag och vi visste att det krävs en 100% insats för att vinna det här. Och det tycker jag att alla som var med presterade, så att jag är jättenöjd med både min egen insats och lagets insats här. Det var en liten farhåga inför matchen hur planen skulle vara. Du sa att han var tung här nu, men fick ni anpassa spelet till planen? Man kan ju inte rulla som på Borås Arena, kan man inte göra. Utan vi vet vad som gäller. Det blir kanske lite mer långt och sådär, men det var vi förberedda på. Vi hade gjort något pass på Ryavallen och den var också ganska så tung. Så det var ungefär likvärdigt här då. Utan något speciellt som vi gick igenom bara för att spela på naturgräs var det ju inte. Utan som vanlig. Inga speciella grejer. Simon Hedlund, tremålsskytt i den här finalen. Beskriv känslan. Nej, det är givetvis skönt. En final är alltid en final. Man vill alltid vinna. Och att få göra tre mål i en final, det är jättekul. När gjorde du tre mål senast? Ja, då får vi gå tillbaka lång tid. 14-15 kanske. Beskriv målen lite grann. Nej, första så kommer ett inlägg från Anton Wihlstrup. Anton Andreasson går på bollen, flyger ut till mig. Och så tänkte jag, målvakten kommer ut mot mig, så tänkte jag chippa in den. Sen andra, ja det är ju straff, det är ju bara att lägga in den. Liksom. Jag ser målvakten gå åt andra hållet och så är det bara att lägga in. Och sista frisparken då, så ja, det är lite tur. Jag tycker inte den är så bra som jag vill ha den egentligen, men den går in och det är ju det viktigaste. Frisparksskytt, är det många frisparkar du tar? Nej, det var, ja, i U21 har jag tagit en del. Det har ju inte blivit många mål där inte, men det var skönt att äntligen få göra mål på frispark. Det är inte så ofta det händer, men när det händer så är det ju skönt. Man brukar prata om psykologiskt viktiga mål. Ditt 3-2-mål får vi sätta i den kolumnen? Ja, absolut. De kom ju kapp där och jag tyckte de kom bra in i matchen. Liksom. Och så, sen när vi får det målet så tycker jag att vi tar över helt och hållet. Och då visar vi ändå att vi spelar bra fotboll och det tycker jag att vi gör. Beskriv den styrkan ni har i laget när ni ändå släpper in två stycken snabba. Det är kanske lätt att falla ihop där.
Nej, men jag tycker vi har högt i tak liksom här i laget och alla säger vad de tycker och det är många som ger kritik och tar kritik liksom. Och det tycker jag är bra. Jag tycker man ska kunna göra det och det gör vi när vi släpper in två mål liksom och då lyfter sig alla känns det som och verkligen fan nu får vi ta tag i det här och så blir det. Du var och spelade i Gävle igår i Allsvenskan, strax över 70 minuter och var lite osäkert inför dagens match, men du såg oerhört pigg ut ändå. Ja, det lär jag få sota för imorgon säkert, men ja, det funkar så länge benen orkade liksom. Och sen så fick jag ju gå ut som tur var, men nej, det var roligt att spela. För ett år sedan stod vi och gjorde SM-gulds intervju och nu är det ett nytt SM-guld. Hur känns det här då? Nej, det är givetvis skönt, även om det är ursätt. Det är viktigt liksom, vi har inte gjort det så bra i Allsvenskan i år och då är det ju skönt att få vinna någonting och då vinner vi det här och det tycker jag är riktigt skönt. Ja, Anton Andreasson, lagkapten för det här U21-laget, SM-titel Berga, hur känns det här? Det känns fantastiskt, gör det. Det kändes ändå som det var vårt år nu. Och vi har väntat på detta länge, så det känns grymt skönt nu. Beskriv matchen, det vände ju lite fram och tillbaka. Ja, det gjorde det, men jag tyckte vi hade jättebra koll på matchen första halvlek. Vi gör 2-0 och det kändes hur bra som helst. Så går vi in i, vi ser att vi ska gå ut i andra och köra precis samma, men så kommer två snabba, ganska olyckligt. Men starkt av oss att komma tillbaka efter de två i röven. Hur gör man det för att inte rasa samman med två snabba mål? Ja, det är en bra fråga. Men det gäller inte att säkra ihop för mycket utan bara försöka hitta tillbaka till vår grundspel. Och det tycker jag vi gjorde. Vi gjorde det bra i slutet av andra halvlek. Så att, totalt sett var det en rättvis seger tycker jag. En härlig säsong och så mer alltså. Verkligen. Det finns inget bättre än så här. Det är nog bra. Tack.